Varsågod. Tack. Men vad är det för något? Det är ett alldeles nytt, superavancerat digitalt sätt att planera tågtrafiken i hela Sverige. Hur funkar det? Säg att ett tåg är på väg från Göteborg till Stockholm, men får ett signalfel utanför Katrineholm. Idag måste en ny väg planeras ut manuellt. Det är komplicerat och tar lång tid. Katrineholm, där bor ju jag. Just det. Och eftersom bara ett spår är framkomligt där kommer det att påverka alla tåg som ska köra den sträckan. Men med den här kommer tågklareraren blixtsnabbt kunna utvärdera möjliga lösningar och sen fatta beslut om vilken rutt som blir bäst. Och kan koncentrera sig på att istället lösa eventuella framtida problem innan de inträffar. Så superjättesnabbt kommer vi kunna säga till nästa tåg att men ta den där vägen istället. Och alla stationer och andra tåg i närheten får i realtid reda på vad som har hänt. Mycket snabbare och mycket smidigare än idag alltså. Men betyder det här att tågen kommer gå i tid oftare? Vi vet att ju mer information som finns tillgänglig, desto smidigare kommer planeringen av reparationer kunna göras. Och eftersom reparationer ofta är en anledning till förseningar kommer det betyda förbättrad punktlighet. Informationen skulle sen kunna dyka upp i realtid på skärmarna på perrongen eller era mobiltelefoner. Äntligen realtidsinformation. Men kommer det synas i min smarta klocka? Ja, vem vet? Tänk att du är på väg till en födelsedagsfest i Göteborg. Idag kanske du tar höjd för att tåget kan bli försenat. I framtiden ska tågen vara så punktliga att du kan vara säker på att du kommer fram i rätt tid. Du, det där låter ju finfint. Men hur blir det med godstågen? Det här påverkar såklart godstrafiken och det betyder fler leveranser i tid. Finns det mer? Kan den göra mer? Lyssna på det här. Svenska järnvägen har helt andra krav på sig idag än tidigare. Avgångarna blir tätare, godstågen tyngre och antalet operatörer på järnvägen fler. För att kunna möta efterfrågan måste vi förändra vårt sätt att planera tågtrafiken från grunden. Nu framtidssäkrar vi den svenska järnvägen. Så det betyder fler tåg? Ja, eftersom underlag för störningshantering och trafikinformation samlas på ett och samma ställe kommer fler tåg att kunna gå i tid och fler passagerare komma fram till roliga födelsedagsfester, mysiga middagar och tråkiga möten i tid. Och tänk på all tid som kommer att sparas varje dag, varje månad, varje år. Man kan säga att hela Sverige kommer att rulla smidigare tack vare det här. Wow! Wow! Det låter ju bra! Dessutom, vi nyttjar rälsen smartare och mer effektivt, vilket är bra för alla, även miljön. Smart, va? Det här är ju... fantastiskt. Verkligen.